prata om väder och vi ska prata om något som hände för väldigt länge sedan. Ja, men för 19 år sedan så drog en jättesnöstorm in över Gävle som fullkomligt skar av stan från resten av världen i flera dagar faktiskt. Vi ska prata mer om det här tillsammans med Madeleine. Vad är det för bilder vi ser och vad är det vi minns? Alltså det här minns väl alla som var liksom hyfsat gamla på den här tiden. Det var ju så sjukt mycket snö som bara lamslog Gävle. Alltså från att det varit för många centimeter så byggde det upp och blev liksom, det föll ungefär 130 centimeter, men, eller det var det i slutänden. Men på vissa platser så var det ju dubbelt så mycket för att det liksom blåste och bara byggde på. Och skolorna stängdes, man förbjöds att köra bil en hel vecka i Gävle. Folk var strömlösa och så vidare och så vidare. Men det som var så fantastiskt var ju att faktiskt ingen kom till skada. Det kanske var någon som ramlade, men inga liksom, det var ju liksom inga stora olyckor för att det lamslog så pass mycket att man faktiskt inte kunde ta sig någonstans. Rent värdemässigt, hur kunde det bli så? Jo, det var ju öppet hav och sen så var det den här kalla luften som rördes ut över öppet hav. Och när den här luften då kom in över mark, då föll det här snön ner. Och det var som ett stråk som egentligen inte var bredare än ungefär en mil. Och sen så var det 4 mil långt. Men den här veckan, det är stora temperaturkontraster i landet. Och bara en kort flukt på vädret på torsdag. Det drar ihop så här hemma också. Djupt lågtryck, hårda vindar. Och nu hoppas jag inte att det blir likadant. Men det är lite samma väderläge. Det är öppet hav. Och så är det kallt in här över. Så det kanske kan hända igen? Nej, inte samma. Inte så, det tror jag absolut inte. Men det kan bli en hel del snö. Ja. Men det längtar vi nästan efter nu. Faktiskt, det gör vi. Ja, det är den här tiden. Vi längtar också. Tack snälla Madde.